Mina damer och herrar, kvällens tredje stjärnskott heter Thomas Froms. Thomas är 19 år gammal. Han har under hela sitt vuxna liv varit tysk fälthare. Redan i tonåren så blev han väldigt musikintresserad och skapade då köpcentret Åkermyntan i Hässelby strax utanför Stockholm. Thomas, du ska sjunga lite för oss här. Jag tänkte ta en stump alltså från Toto's Hold the Line. Du ska sjunga lite Toto för oss. Ja, från 79. Ja. Det är väl lika bra att vi släpper loss Thomas Froms. Varsågod. Det blir som Toto, alltså jag kan det bättre själv. Ja, okej, okay, det är upp till dig. Hold the line! Love is in the west on time! Whoa, whoa, whoa! Hold the line! Love is in the west on time! Whoa, whoa, whoa! Ja, en stor applåd till Thomas Froms. Thomas, Toto av alla band, varför fastnade du för dem? Ja, jag hörde Hold the Line då, 79. Mm. Och så, de står ju ut då väldigt mycket från alla andra FM-rock då. Och låtarna då, Rosanna då, Africa då. Och, men framförallt Hold the Line då. Framförallt, det var väl en av deras största hits? Ja, 79. 79 kom den där. En stor applåd till Thomas Froms, tack så mycket.